problemlös ning det då. I en butik hade man ett år 265 000 kunder. Antalet kunder under det andra halvåret var 35% fler än under det första halvåret. Hur många kunder hade man under det första halvåret? Okej, så har vi första halvåret då, om vi säger att det är x, så andra halvåret måste vara 1,35x. Varför det? Därför att det är 35 fler än det första halvåret. Så det här är ju 1,35 är ju förändringsfaktor. Okej? Och det tillsammans ska det vara 165 000 kunder. Och det ska man tänka på att det första halvåret vi är intresserade bara för x. Hur många kunder hade de då? Så har vi, om vi adderar den här nu då, det blir 2, om vi adderar det, 2,35x. Alltså 1x adderar med 1,35x är 2,35x. Så 2,35x är lika med 265 000. Då dividerar du med 2,35. Så har vi x är lika med 265 000. Dividerar med 2,35. Så har vi cirka 112 166 kunder.